sen. Nu har det varit en till halv video. Men jag beställde lite från Kix och... Ja, vad heter det? Jag beställde så här från... Eller för mitt barnbidrag eller man säger. Och ja. Så ja, och den här videon blir redigerad som jag säger nu. Men det är för att det inte går att redigera. Så ja. Men vi sätter igång. Först så fick man med typ så här, 3 produkter. Bara en dag. Typ tester. Först en... Typ test foundation. En testmaskara från Lancome. Och den heter typ Hope Nose Doll Eyes. Jag vet inte. Och den verkar faktiskt vara jättebra. Så den ska bli rolig och testa. Sen så fick man med typ en dagkräm från Estée Lauder. Och ja. Men nu går vi över på andra produkterna. Först en sån här... Nail Polish Corrector. Och då köpte jag såhär från Kix egna märke. Och det är typ om man såhär måler naglarna. Och så missar man mycket utanför. Då är det typ, jag tycker det är jättekrångligt. Jag tycker det är krångligt när man typ såhär tar nagellack remover på eller typ på pads eller tops eller så. Och jag kladdar jämnt utanför. Och då är den här liksom... Det ultimata som man behöver. Nej men ja. Och det är så här. Ja, jag har aldrig hört talas om den här. Jag såg den på någon video och jag vet inte vilken det var. Och tar man liksom så. Ja, och jag har ingen aning vad sakerna kostade. Sen så köpte jag en Maybelline New York Masked Price. Tror jag den heter Liquid Eyeliner. Och den var väldigt liten så här spetsen. Och det gillar jag. Och. Jag har en swatch där redan. Så den. Sen så köpte jag typ en blending brush från MAC. För jag har 2 produkter från MAC innan. Och det finns inte MAC. Jag har både såhär jättelångt bort. Och ja. Och det är för, eller det är nummer 217. Ser ut så här. Och den var jättelen. Så den. Sen... Resten är MAC-produkter. Först en MAC Pink Pot. Jag har hört mycket bra om den här. Och då såklart vill man testa liksom sånt. Det är färgen Bare Studio. Och det är så här typ ögonskugga. Så ut så. Så här krämögonskugga liksom. Så man kan ha bara den eller ha som bas och sånt där. Och den ska bli jätterolig att testa. MAC är mitt nya favorit. Sminkmärke. Sen är det 2 till saker. Det är från MAC 2 läppstift. Först här. Ett MAC Cream Lipstick. Och det är i färgen Chatterbox. Eller hur man uttalar det. Alltså många produkterna. Det ser jag ofta typ så här. Youtubers eller typ. Ja, youtubers bloggar. Liksom typ. Ofta amerikanska. Amerikanska så här. Och det ser ut så här och jag har ett innan och det var färgen Chatterbox och det är typ en sån här BM-färg. Nej men alltså, den är lite mer så här utstickande och jag tyckte den var superfin för jag vill ha ett lite mer utstickande färg. Och jag har inget annat, eller jag har typ från heter Nudie Cap men det är inte så bra. Och det är jätterött så det vill jag veta. Sen är det till och det är Viva Glam Nikki. Vad det heter Nikki. Det heter så här bara Viva Glam Nikki. Tror jag. Kolla. Jag får inte ut. Och det ser ut så här. Här. Nej. Och det är för en Viva Glam Nikki satin. Och det är också en sån här benfärg. Ben. Nu men typ lite. Härligt så här. Korallrosa eller ja. Så de 2 alla de här produkterna ska bli så himla roliga att använda. Jag köpte allt själv för mitt så här barnbidrag liksom. Och ja, det var den här halen. Jag hoppas ni gillar den. Och nu har ni fått väldigt många halar. Men ni gillar det så.